Botanisk hage på Tøyen ligger vakkert gjemt bak Munch-museet. Den enorme hagen huser noen av de vakreste blomstene som finnes i verden. Men vi finner også de tilsynelatende, kjedelige plantene. Disse plantene er ikke like flotte og innfangende som de andre, men de skjuler store skatter imellom bladene. Vi har tatt tur med botaniker Kristina Bjureke for å ta en nærmere titt på urteplantene som vi kan finne rundt omkring i Norge. Nu står vi vid malurt, och malurt är en norsk villplante. Och du ser att denna är ganska grå, och vi har en släkting till den som är burot. Och den finns ju överallt i hela Norge, och det är en planta som väldigt många inte liker. De kallar den ofta en ugrasplanta, och många som blir allergiska. Malurt har en helt speciell lukt. Lukten är väldigt god för oss människor, men insekter undgår den. Planten har blivit hängt upp i klädskap i många hundra år för att skrämma bort möll och andra insekter. Och sen som har brukt den som väldigt många andra vilda norska planter, för man har märkt att den har varit bra för fördöjelsen och som satt igång aptiten, så den har blivit brukt medicinsk som, vad kallas det, fördöjelse underlättande. Det var ett lätt ord. Och så kan man knipsa av en hel kvist av den och stoppa ner i brännevin och kryddra brännevin. Man har gjort en speciell alkohol på den, och det är då absint. Som kanske kan stimulera fördöjelsen det också, eller aptiten. Men där ska man vara försiktig och inte ta för mycket. För dricker man för mycket absint så är det nog inte bara bra för magen, men det kan vara väldigt skadligt för hela kroppen. Den kända biverkningen, det var ju denna med Vincent van Gogh, som var ju förälskad och icke fick svar på sin förälskelse, drack mycket absint, skar av sig örat, lade den i en packa och sände till käresten. Då har det blivit ganska långt i hodet av biverkningar om man gör en sån sak.